kasta upp det också. Nej, min bil! Min bil! Varför? Nej. Gör det. Akta då, Daniel. Det var hans deras på honom. Jag gick matlängen hemma, inte att jag ramlade i snö. Det kommer snart ta lite tid, va? Nu. Det kommer en till sån som vi körde. Tror jag. Jag vet inte. Jävlar! Nej, du vet hur jag går fram och smäller här. Ja, men du går inte fram till den och smäller av dig fingrarna. Men mamma! Men rör den inte! Mamma! Var det allt? Det var allt. Den hade ju smält i 11 typ. Alltså, du